jag ska berätta en rysk saga som kan passa så här vid jultider. För länge, länge sedan i en liten by på landet i Ryssland så bodde en kvinna och en man tillsammans i en liten enkel stuga. De hade det bra. De hade nästan allt de behövde. Men det var ändå någonting som de inte hade och som de så gärna, gärna ville ha. Ett litet barn. Men åren gick och det kom aldrig något litet barn till dem. Och de klarade det ganska bra, men just när det var december och snön föll och det blev alldeles vitt i byn och alla människorna gick ut i marknaden och köpte godsaker och leksaker och barnen lekte i backarna. Just då var det extra jobbigt att längta efter ett barn. Särskilt kvinnan. Hon var alltid så ledsen när de gick i marknaden och tänkte: varför har vi ingen att köpa leksaker till? Varför har vi ingen att köpa godsaker till? Hon brukade stå i fönstret i köket och titta ut över dalen och där i backen där lekte alla barnen. Och hon nästan grät när hon tittade på barnen och tänkte: varför har jag inte någon liten pojke eller en liten flicka som leker där ute med de andra? Mannen, han var också ledsen att se sin fru på det här sättet varenda dag. Och värre blev det ju närmare de kom julafton. En kväll så kunde han faktiskt inte somna. Han låg där i sängen och han vred sig åt ena hållet och åt andra hållet. Och sömnen ville inte komma och ta honom. Så han reste sig upp och tog på sig sina kläder. Han tog med sig en lykta och han gick ut i trädgården. Han hängde upp lyktan i trädet och så tog han upp lite snö som han formade till en boll. Sen rullade han ut bollen på marken och rullade den så att den blev större och större och större. Och han reste den upp och han tänkte: ja, den är lagom stor för att kunna vara ett litet barn. Så han fortsatte att forma den här snöklumpen, han gav den ett huvud. Och han gjorde en kjol av snön och en sjal och ett långt lockigt hår. Och i ansiktet formade han stora mandelformade ögon och en fyllig mun. Och han blev så nöjd. Han jobbade med snön så länge att det faktiskt såg ut som en liten flicka. Hans händer var alldeles illröda av kölden och hans kropp var alldeles svettig av arbetet. Men han kunde inte hålla sig. Han kunde inte vänta till morgonen för att visa hans fru den här lilla snöflickan. Utan han rusade in och väckte hustrun och ropade: kom, kom ut i trädgården, kom ut, ska du se vad jag har gjort till dig. Och kvinnan, hon blev lite förvånad över att bli väckt så där mitt i natten. Men hon reste sig upp och stoppade fötterna i ett par varma kängor och tog på sig en riktigt stor och skön yllesjal. Och så gick hon ut i trädgården. Titta, sa mannen, titta vad jag har gjort åt dig. Det här får bli vårt barn. Och kvinnan, hon tittade på snöflickan och hon sa: nej men vad fin hon är. Hon är jättevacker. Hon ser nästan verklig ut. Ja, det här får bli vårt barn. Hon är nästan verklig. Men hon är ju inte verklig. Hon är ju av snö. Hon är inte verklig. Hon kan ju inte röra på sig. Och precis när kvinnan hade sagt det, då rörde sig snöflickan och tog ett steg mot kvinnan och mannen. Och kvinnan, hon blev helt: hon rör på sig. Hon kan gå. Hon är verklig. Hon är nästan verklig. Men hon är ju inte verklig. Hon kan ju inte prata. Och just när kvinnan hade sagt så öppnade flickan sin mun och sa: hej mamma. Hej pappa. Hon kan prata. Hon är verklig. Hon är vår dotter.
Och kvinnan, hon var så lycklig. Kom, kom mitt barn, kom vår flicka, kom in i huset. Vi ska inte stå här ute i kylan. Kom in i huset, jag har lite soppa som jag kan värma åt dig. Så ska du få en varm och skön bädd vid spisen. Nej mamma, jag kan inte äta varm soppa. Jag är gjord av snö. Men om ni vill vara så vänliga och göra en tallrik med gröt av is och snö så ska jag gärna äta det. Gröt av is och snö, vad är det för mat? Tänkte kvinnan. Men de gjorde som flickan önskade. De gav henne en tallrik med gröt av is och snö och flickan åt och var så nöjd. Nu har du ätit, kom in nu så du får lägga dig, kom! Nej mamma, jag kan inte gå in i huset. Jag kan inte vara där det är varmt. Men om ni vill vara så vänliga och göra en bädd av is åt mig så sover jag gärna här ute i trädgården. En bädd av is? Vad är det för slags säng för ett litet barn? Men de gjorde som hon önskade och hon fick en bädd av is där hon låg och sov hela natten. Och dagen därpå så var kvinnan och mannen så glada. De hade fått ett barn. Nu kunde de också gå på marknaden. Och nu kunde de också köpa godsaker och roliga små leksaker. Och mannen han täljde en liten docka av trä. Och kvinnan hon sydde små kläder åt dockan. Och så lade de in allting i fina paket. Äntligen hade de någon att ge en julklapp till. Och dagarna gick och kvinnan hon stod nu i köksfönstret och tittade ut på barnen som lekte och där var minsann också hennes dotter. Hon såg nästan precis ut som alla andra barnen. Ja, hon var bara lite blekare i ansiktet och på händerna men hon lekte och pratade och rörde sig precis som de andra. Nu var det kvällen innan julafton. Och kvinnan sa till sin dotter: imorgon bitti kommer tomtemor. Då kommer babuska. Och du får önska dig någonting. Du får önska dig vad du vill. Men mamma, jag behöver ingenting. Jag har allt. Nej, du ska önska dig. Du ska önska dig som alla andra barn i Ryssland gör. Du ska önska dig vad du vill. Ja, jag kanske kan önska mig, men det behövs verkligen inte. Jo, du ska önska dig någonting, sa kvinnan. Och så gick de alla och la sig. Flickan på sin isbädd i trädgården. Kvinnan och mannen i sina sängar i huset. Men den kvällen kunde kvinnan inte somna. Hon tänkte och hon grubblade. Hon vände sig på ena sidan och på andra sidan. Och till slut så sa hon till sin man: nej, vad är vi för slags föräldrar som låter vårt barn sova ute på en iskall bädd i trädgården? Så gör man inte med sina barn. Jag kan inte sova om hon ska ligga där till självaste julafton. Ligga och sova ute på en isbädd. Vi går ut och hämtar henne. Och mannen han tyckte först att det kanske inte var en så bra idé, men han lät sig övertalas. Så kvinnan och mannen gick ut i trädgården. Den lilla flickan, hon sov. Men de fick försiktigt in sina händer under flickans kropp och lyfte upp henne och bar in henne in i huset. Och kvinnan, hon bäddade i soffan och drog fram soffan så den var alldeles framför den öppna spisen där det brann en härlig brasa. Och så la hon en tjock yllefilt över flickan. Sen gick hon och la sig. Åh, vad skönt. Nu kan jag sova, sa kvinnan. Nu har vi gjort det som vilka föräldrar som helst skulle ha gjort. Och så la hon sig ner. Och så somnade de djupt. Dagen därpå, tidigt på morgonen, klev kvinnan upp. Stoppade fötterna i sina tofflor och svepte yllesjalen omkring sig och så gick hon in i köket och gjorde i ordning en varm kopp te som hon skulle servera sin dotter. Hon tog med sig tekoppen och gick in i vardagsrummet för att väcka flickan. Hon lade ifrån sig tekoppen på bordet och så gick hon fram till soffan. God morgon min flicka! Men hon fick inget svar. Hon gick lite närmare och hon lyfte på yllefilten. Men flickan var inte där.
Det var helt tomt. Soffan var alldeles genomblöt och på golvet låg en stor pöl av vatten. Kvinnan blev helt förkrossad. Vad har jag gjort? Vad har jag gjort? Hon föll ner på golvet och grät och skrek och slet sitt hår. Hur kunde jag vara så dum, mitt barn? Min dotter, vad har jag gjort? Oh, vad har jag gjort? Och när hon låg så på golvet och grät, då öppnades dörren till badrummet. Och ut klev flickan, gick fram mot sin mamma och sa: god morgon, mamma. Och kvinnan, hon blev helt förbluffad. Flickan, hon såg ut som hon brukade, men hennes hud, den var inte längre vit, utan rosa skimrande. Hennes ögon var blåa och läpparna röda. Min dotter, god morgon. Du är alltså redan vaken? Ja, mamma, jag är vaken. Jultomtemor, babuska, hon kom väldigt tidigt och jag fick precis det jag önskade. Tack! God jul och gott nytt år. Eid shoma mubarak. Sal jadid och tabrik miga. Sal khubi dashte bashi. Fascistat. God jul säger jag på svenska. Och Sretan Božić på serbokroatiska. Tack och god jul och gott nytt år på ungerska. Bolo karacjont es ujevet. Säg god jul och gott nytt år på mitt språk och det blir kilsene untusan min. Så vilket språk är det? Det är arabiska. God jul, nytt och gott nytt år önskar vi på nästa steg. Anna. Boldog újévet, és kedves karácsonyi ünnepeket. Feliz Navidad para todos, feliz año nuevo. Que tengan un excelente 2017. Hej tomtegubba, slå i glasen och låt oss lustiga vara. Hej tomtegubba, slå i glasen och låt oss lustiga vara. En liten tid vi lever här med mycket möda och stort besvär. Hej tomtegubba, slå i glasen och låt oss lustiga vara. God jul! God jul! God jul. Gott nytt år! Hej! Vi på Karriärkraft Catering önskar en god jul och gott nytt år! God jul och gott nytt år! Från Grafiska! Maligayang Pasko, sa inyong lahat. På filippinska är det. Du önskar apoteket ett riktigt god jul och ett gott nytt år. God jul och gott nytt år önskar Portens bageri. Detta är en julhälsning på Swahili. Heria Christmas na mwaka mpya.